hörnet är vi. Kanske vi går ut från kartan nu. Ja. Då får vi titta noga. Kommer ni ihåg att man ska titta på saker så att man hittar tillbaka sen? Jag tittar på det själv. Okej. Okay. Vad vill du känna dig igen? Fint ställe, va? Ja. Men den där kameran, hör man vad de andra säger? Ja, man hör lite vad de som säger runt omkring, det gör man. Ska vi inte göra el? Ska vi äta här? Ja, vi äter lite grann. Vi tar en liten fika, vi får inte äta för mycket bara, va? Eller hur? Vad sa du? Eller hur? Jag orkar inget, jag kan inte äta något. Vad sa du? Jag orkar inte något. Orkar du inte någonting? Men du har mer i mat, va? Va? Ja. Du har mer i mat, ja. Ser du något i kikaren? Ja. Vad ser du för något? Jag ser... Jag kollar hur man ser. Nu ska du smaka. En fågel. Jag ska bara ta lite äpple. Jag tycker att detta ska smaka. Jag vill smaka den. Pappa? Ja. Jag ska ta lite äpple. Vad sa du? Jag ska bara ta lite äpple. Ja, det är bra. Så spara smörgåsarna, va? Man kan till och med se. Mm. Vad är det för grejer? Det är en kamera. Jag filmar så kan man se det sen. Och där är röstgris i mojs. Ja, just det. Precis. Där uppe är röstgris i mojs. Och där är en sån här bild där, va? Ja. Sen framöver. Titta den. Ja, just det. Tut tut. Hör man det i den kameran? Det ser. Låt mig titta då. Vet inte upp allt nu till mig, va? Kan vara gott att spara. Jag ska spara det. Kolla! Gillar grodor. Den här i kameran. Oj! Hej lille vän. Så stor bagare. Se. Har du sån här lunitex med dig? Jag tog Jag har en
Aj, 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 aj. Elsa och Maja, vilken svamp vann då? Den stora. Den bruna stora. Den tjocka. Den tjocka. Och vilken svamp kom tvåa? Den vita. Den vita, okej. Okay. Kom. Och den sista var den där som fastnade och brann. Och fyllade ner vatten. Har du bröd? Har ni sett skyltarna här ute där de varnar för minor? Oj då! Inte jättelända! Det är livrända! Men det var scouterna som hade något hajk i närheten. Vänta, så nu. Var de goda? Kommer inte ut!